Det är från tvålaget Bristol City. Den gick utomordentligt bra. Möller höll nollan i den första matchen och det fortsatte han med ända tills igår. Kai Sundström var på plats i Bristol igår när Bristol City spelade mot Cambridge. Det är svårt att få tag i en lägenhet att hyra, så att det blir väl att vi får köpa en lägenhet här någonstans här vid Clifton, uppe på Clifton som heter här området som vi ser bakom mig. Inklämd mellan husen mitt inne i Bristol stadskärna ligger Bristol Citys hemmaarena Ashton Gate. Det här är Jan Möllers nya arbetsplats. Nästan varje dag i veckan tränar och spelar han fotboll under ledning av Bob Houghton. Jan Möllers för detta tränare i Malmö FF och den som köpte över honom till Bristol för några veckor sedan. Han är precis detsamma som alla andra spelare här och jag är mycket medveten och mycket försiktig. Att jag inte behandlar honom på något annat sätt. Men jag skulle ljuga om jag sa det när jag sitter på bänken att jag känner för honom. Särskilt som målvakten, som man är så utsatt som målvakten, man gör någon misstag. Har du fått någon klubbkänsla för Bristol City ännu? Jag tycker att jag har smält bra in i lagsammanhållningen här, lagändan, och känner mycket för killarna. De antagligen får samma respons från dem och det betyder väldigt mycket i alla fall. Three or four of us have took Jan out, you know, showed him around one or two places, and we're trying to get him used to Bristol and the English people. I think he's taken to us very well. Av tradition spelar man fotboll i England varje lördag klockan 15. Denna lördag har Bristol City en mycket viktig hemmamatch mot Cambridge. Under tiden publiken samlas på Ashton Gate samlar sig också spelarna inför matchstart. Vi samlas tre timmar innan med att vi börjar med att käka lite grann. Nu tar beef med potatismys. Väldigt, väldigt underligt, men jag själv tar inte mer än två stekta ägg. Och sen så går vi då upp på rummet och sitter här en timme och tittar på fotboll. Och det är något annorlunda uppladdning än vad vi är van från hemifrån. Man blir ju, man sitter och tittar på fina mål och bra fotbollsspel och sådär, så att det är en bra uppladdning. Redan i matchens fjärde minut får bortalaget Cambridge hörna från vänster. Sista man på bollen blir en Bristol-försvarare som gör självmål och Bristol förlorar matchen på detta enda mål. Det är rätt så, som jag såg det, som en rätt så ofarlig situation som uppstod här. Och det var, jag gick ut och så såg jag att Julian kom in i straffområdet och jag skrek för sent. Men jag, liksom, han har aldrig uppfattat att han var först på bollen i princip. Utan jag blev väldigt överraskad att han gick på bollen. I like him, but it was very unfortunate today where he got beat. It was very unfortunate. Tycker du att mål kan bero på språkförbistringar? Kan det bero på att ni inte känner varandra? Jag tror allt talat inte det, för att vi har snackat om det här och vi har tränat. Vi tränade ju igår just på sån här grejer. De här tre matcherna som jag varit med om, det har påminner väldigt mycket om spelet i Malmö FF, där ofta förstår jag sysslolös. Har ni exakt samma taktik som man möter fram? I mångt och mycket. Tycker du att Bristol City håller allsvensk klass? Tycker jag definitivt att vi gör. Har du på något sätt ändrat ditt målvaktsspel? Nej, inte på de här tre matcherna. Jag tycker inte det. Utan de här situationerna som har uppstått, de känner igen, alltså, hemifrån. Mitt mål är liksom att Bristol City
vi ska hamna i division 1, va? Och division 1-spel är det som är mitt mål. If he plays as well as this, Bristol City have a very good future. Yes, for a big chap, his reflexes are extremely quick, and for being cold most of the game, I thought he responded well when the time arose. What can we read in your newspaper about John Muller? Muller certainly justified manager Bob Houghton's decision to buy him with two fine saves in the second half. That's all. Thanks very much. Bye-bye. Det har alltså gått bra för Muller i Bristol City.